Skapa struktur i OneNote. Ett klassiskt misstag det är att när man öppnar och börjar jobba med sin OneNote så gör man det i den förinställda anteckningsboken och så skapar man en massa underflikar i den och så småningom så slutar det med att man har 200 underflikar i en anteckningsbok och det blir inte överblickbart så småningom. Det är mycket bättre att börja tänka igenom vilka anteckningsböcker ska jag ha. Och då kan man ta som ett tips att titta på en annan bra struktur som man har. Till exempel om jag i min Outlook redan har en bra struktur. Och då kan man plocka idéerna därifrån. Och det är det man kallar för parallella arkiv. Jag ska i nästa film visa lite mer om hur man skapar de här böckerna. Och hur man kan dela dem med andra. När man sedan har skapat sina böcker så ska man naturligtvis ha underflikarna i dem. Till exempel i system. Skapa jag mina underflikar i dem, undersidor. Och det gör man genom att klicka på plusset. Och så skapar man en ny flik. När jag sen vill ha en ny sida i en flik så klickar man på plusset. Och så det första man skriver, det är det som blir namnet på pappret. Sen är det uppbyggt så att de här flikarna som ligger där, de kan man se på den där ledden också. Det är alltså samma. De här går att flytta. Om jag till exempel vill ha den fliken i en annan bok så drar jag den bara till den boken. Vill jag istället flytta den ifrån den inom en bok så är det bara att flytta. Vill jag ta en sida och flytta sidan till en annan bok så är det bara att dra. Så man kan säga att detta fungerar ungefär precis som Outlook gör. Så det är drag and drop. Och allting går också att ta bort. Delita. Det enda som inte går att ta bort härifrån det är böckerna. Och det är en liten säkerhetsgrej. Så sätt dig ner. Och varför inte ta papper och penna och rita din struktur. Och sen så ska vi se till att visa hur böckerna fungerar när man ska skapa dem också. Vi ses om en stund.